Nu faller vi under en likapping, en ambuskapping i Finnmarken, og hon i 4 klokken til 11 og 14, Piltar og Smalrafik. Og støkker vi giver meg halvann annan minutter at stiga med Huroro i sånn at det skal genga vei i kjøtt og val. Men la meg si at det gamla hovedtaket og årataket som velkjent i Tøkken, en sånn sal i en sånn liggame, det først og fremst en fornikker som for ønstaker på takka tilsen og gjøre opp i seg selv og have en hoppford til. I veien så blir det til fra myndeløyden at gjøre karmanar som ikke går, at det blir til at optimere, at få en så optimalt sunna sal og i en så optimalt sunna liggame som i rødkjøren. Og det kan så for ønstaker vennja seg i hendaveien og handaveien, men åkt videre ved det gos at kapping krevst. Og det bare omveies kappingene at ødel gjøres bedre. Det ikke bare vinneren som gjøres bedre gjennom kapping, det øysen nummer 2 og nummer 3 som gjøres bedre av tøy, og øyer alle samlo tøyene at heva seg til for i øya, at det blir til øyne for fremtøyene, at gjøres nummer 8. Tøy kapping nøye, ikke bare av utrådde øyene, men av ødlende øyene.
Og jeg vil si at hese karmaner som vi omsøyer har finnet her i kommunen, tar det snurr seg mot oss, som sier Jani oppi i det estetiske skalanen, jo så mye gøyere at det blir til at hava filmløk og haksta støy. Det sønnes jeg takker fyrrøygeren, som har gjort det mulig at få en kapping som hesa og i det. Alt det allt det självsökne som till och i förskan utdragarfällan så verst att ungen mäknar att göra det upp och i pengen och det ska heller inte göras upp i pengen. Då att detta självor trunavren som helter ödlund i förska samfällan samman och ödlund åren samfällan av Så tack till fyrvägarna och tack till Tikkon Hianu och tack till gästerna särliga för att tid har lagt lagen hända vägen och vånande vi heter inte senast för och vantande vi att skönaste för att det är vid till en kapping här i Belgien. Och så jag vill skilja lämna att vi får att få domarna. Till Borne och så att han som ombord att namnet som läser upp nickar eller hälsar det så den av det här för vi kvar. Först är det domar av kvinnosynen Margareta Samuelsen. Elspeth Dalbø och Rebecca Ingadötter. Guri Jakobsdotter, Anna Paula Garshoff och Astrid Breckman. Och så kommer vi till männen till Ari Zachariasson, Aron Jakobsen, Ole Johansen, Sverre L. Jakobsen, Jekvan Olsen, Johannes Nilsen, David Jonasson, Rane Olsen, Peter Schurur Lamhaugen och Here Lamhaugen. Arne vi för att synka Tjausangen så ska kunna det om att det blir till att hitta efter ursliten av Emsson skotjon kring och i husen och att här det blir till att så ursliten så kort och efter kapinsna ska gå fra att det blir medalj och handan och i estetiska salm och som jag skilt av så vill det vara borgarstjorden Terje Beinar Westergaard som kommer att ta sig av tog. Så jag vill vid att synka första ören av Tjausangen. So
Okej.